Tjena! Idag ska vi ut och titta på X80. Vi kommer först att få besöka depån i Sävenäs tillsammans med Västtrafik. Och sen ska vi ut och kolla in tåget på banan, Vänerbanan närmare bestämt, i höjd med Älvängen. Så häng med! Ja, det är i samarbete med Västtrafik som vi fick spendera den här dagen och ta en närmare titt på det nya tåget X80 som nu alltså äntligen är satt i trafik. Det här fick vi göra tillsammans med några av er följare som också fick hänga med den här dagen. Vi började med en resa med buss ut till Sävenäsdepån där vi fick invänta en del andra tåg innan vi kunde stiga av. Inne på depån fick vi en liten genomgång med presentation om bland annat hur man felsöker tåg med automatiserade system och hur det nya tåget kom till. Därefter fick vi klä på oss skyddskläder och varselväst för att gå ut och kolla på fordonen. Det fanns en del olika tåg i depån, men stjärnan för dagen var såklart X80. Efter att ha tagit lite bilder på utsidan av tågen fick vi gå ombord på ett som var så pass nytt att det inte ens har satts i trafik än. Det genomgår just nu tester och för att inte smutsa ner fick vi till och med ta av oss skorna innan vi gick ombord. En av dem som har riktigt bra koll på de nya tågen är Magnus som leder projektet. Jag heter ju Magnus Tigered och jag är projektchef för Västtrafiks köp av de här fina X80-tågen. Jag har varit det sedan 5 år och ja, som sagt, vi är ombord på ett X80-tåg som är... Vi har 4 stycken just nu, vi har beställt 45 stycken och det är ett regionaltåg som är lite anpassat för att även kunna gå i pendeltågstrafik rent accelerationsmässigt och retardationsmässigt. Ska kunna klara av att köra 200 km i timmen. Det är ett 3-vagnars tåg med plats för 270 sittande resenärer och om man vill kan man knö in nästan 600 personer om det är så många som vill stå även och det blir väldigt trångt för då ska det kunna stå 5 per kvadratmeter här. Och det vet jag inte om någon någonsin kommer vilja göra. Men det är väldigt mycket sittplatser och väldigt sköna sittplatser som vi har. De här stolarna har vi ju lagt väldigt mycket tid och energi och kärlek på att få bra. Vi har haft väldigt många personer i vårt team som har fått provsitta och åka och vi har haft folk som har suttit och arbetat här en hel arbetsdag utan att bli trötta i kroppen. Tycker att det är väldigt skönt att sitta här och man kan jobba så här med stolen. Olika vinklar kan man ha. Man kan ha läsbelysning om man vill. Och ja, fällbara armstöd och sen har vi eluttag och USB-C-kontakter till alla. Så att det finns gott om sådan utrustning. Sen har vi ju som ni ser här. Där borta har vi en stor vagn med många sittplatser. Det är en driver motorized kallar vi det. För det här är föraren och det är motorvagn. Mellanvagnen som vi är i nu är ett trailervagn. Och har då naturligtvis inga motorer i och med att den trailas. Och tittar vi åt andra hållet här då. Så har vi ju våran låggolvsdel. Ett par trappsteg ner och sen har vi våran låggolvsdel som är anpassad för cykelplats, barnvagnar. På andra sidan där borta så har vi 2 stycken rullstolsplatser. Båda toaletterna är anpassade för rullstolar så att det finns gott om svängutrymme och så där inne. Vi har inte nu i och med att vi är på ett testtåg våra displayer igång för fullt. Men här kommer ju våra Västtrafikinformation att rulla. Tidtabellsinformation. Och det är ju realtidsuppdateringar ifrån Trafikverkets och Västtrafiks system som kommer vara här. Så att kommer vi till en station, kanske Nödinge, Nol exempelvis, så får vi veta vilka hållplatser de andra färdsätten är på. Om man skulle byta till buss exempelvis då kommer det stå här. Och det är ju inte bara resenärerna som får en ny upplevelse.
För ombordpersonalen så innebär X80 en helt ny arbetsmiljö, inte minst för lokförarna i den specialdesignade förarhytten. Vi börjar här borta. Här är ETCS-panelen. ETCS är ju tågskyddssystemet som hjälper till att bromsa om det går för fort eller om det har hänt någonting som inte ska hända. Så här har vi ETCS. Panel med ETCS omstart är ju en knapp som man inte ska behöva använda så ofta, men som ibland förarna kommer behöva använda om det händer någonting. Man behöver starta om ATPS-systemet ute på banan, vilket ju händer ibland faktiskt. Förarbordet här då är ju ett riktigt fint, modernt förarbord som är utvecklat av våra experter på Alstom tillsammans med SJs förare. Där de har fått möjlighet att tycka till om allting. Tågradio, GSMR-telefon. Kärt barn har många namn, men det är den som är direkt uppkopplad till Trafikverket då. Trafikverkets nät GSMR. Nödknapp. Den ska man inte trycka för då går direkt larmknappen till Trafikverket. Då är det riktigt kris om man trycker på den där. Det ska vi inte göra. Här har vi diagnostiksystemet där man kan se allting som händer på tåget. Om vi tittar här ska vi se stationsmeny exempelvis, så kan man se vilka dörrar som öppnar. Nu är just den dörren öppen. Vi har en aktiverad DM1-hytt där vi sitter. Vi kan ha en körmeny. Här har vi kraft som man begär ifrån motorerna, och just nu så har vi mängden bromskraft så att det är negativ traktion och därför den går ner under 0. Ja, ekobroms och återmatning och trippmätare och sådana saker. Dörrar kan vara kul. Ja, det var en delmängd av den vi såg tidigare. Här i mitten, det vi inte har igång nu då, eftersom att vi är inne i en depå, då ska vi inte ha igång ETCS-systemet som jag pratade om alldeles här bakom. Men här är ETCS HMI. Så att här ser man information som tåget kommunicerar tillsammans med banan då. När man passerar en balis så står det vilken kilometer tåget får köra i här då. Här på högersidan har vi passagerarinformation och kameradisplay. Så att kan man se då de olika vyerna bakåt. Backkameror kan man ju säga då. Man ser lite olika här, folk rör sig bakom. Ja, sen har vi ju lite knappar och grejer för frontrutor, passagerarutrop, nödtal, spolning av torkare, vindrutetorkare, hastighet, solskydd upp och ner. Den här gula får man absolut inte trycka på när man är inne i en depå. Det är tyfonen, som vi väljer att kalla den i Sverige. Det är horn på engelska, eller tuta. Den ska man inte trycka när man är här inne, för då är det många som får ont i öronen. Här på vänstersidan och högersidan har vi dörrknapparna. Så det är friläggning och öppning och stängning. Men sen har vi det som föraren jobbar kanske mest med. Det är själva körspaken. Den ska inte börja dra i nu heller när vi är i depån. Men man trycker den framåt och så stegar man upp med stora steg om 10 eller ett litet steg om 1 km i timmen. Och sen drar man den bakåt för broms då. Vill man nödbromsa så kan man trycka på den där röda knappen. Pang. Då är det full broms och samtidigt så dras strömavtagaren ner. Det gör man ju väldigt sällan då. Så det var nog det. Ja. En sak till. Om vi byter plats. Här kommer vi ha en modell som förarna gillar. Här har vi en kyl och värmeskåp. Så man kan reglera på kallt eller varmt. Så om förarna har med sig sin matlåda så kan de hålla den varm. Eller vill de ha en kall pastasallad så sätter de den på kall. Grymt ju. Men tänk om lokföraren skulle råka somna efter den goda pastasalladen. Då är det så här att när föraren sitter och kör så finns det ett sånt här. Så när man kör med ETCS då är det inte så noga, för då håller ETCS-systemet koll till. Men om man kör på
vissa banor så måste man sitta här och kvittera och att man är vaken. Och det måste man göra en gång i minuten som förare. För att annars om inte man gör det så nödbromsar tåget. För då kan det ju ha hänt någonting eller föraren har somnat eller sådär. Alternativt om man inte vill sitta där så kan man faktiskt som förare stå upp och kvittera med knappen här och sköta allting. Så att föraren har en möjlighet att både sitta och stå upp och kunna röra sig lite fritt då. Det kan ju vara viktigt när det är långa tågresor. Och efter den grymma genomgången av Magnus så fick vi gå ner och kika på hur det ser ut under tåget. Efter depåbesöket i Sävenäs så satte vi oss på bussen igen och fick i oss lite matsäck på vägen till det ställe där vi senare skulle trainspotta en stund. Det blev en plats precis söder om Älvängen station som hade riktigt grymma vinklar. Och det här är en av de platser som finns med i Västtrafiks nya guide till trainspottingplatser. Guiden heter Trainspotting Spots och är till för alla som vill ha tips på var man kan få bra bilder och filmer på tåg. Vi kommer att länka till den i beskrivningen så ni kan kolla in den. Efter att ha fått en så nära titt på X80 i depån var det riktigt kul att få se tåget in action i rusningstrafik på sträckan Göteborg-Vänersborg. Den fullspäckade eftermiddagen led mot sitt slut, men vi hann få en sista glad överraskning innan det var dags att avrunda i form av ett godståg på väg mot Karlstad med självaste RC4 1290 som andra lok i tåget.